Hei, og velkommen til Møte med Edru. Velkommen til Møte med Edru. Ja. I dag har vi fått Bimmer med BMW. Det er stas det. Med ørne øyer. Angel eyes. Tåkelys. Stylish front. Ja, veldig fin den her. Hva du gjør her? Men hej allihopa. Jag har fått mig jobb här i Norge. Hej, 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 hej. Då är vi i Norge, då snackar vi norsk. Okej, okay, ursäkta. Ja. Mm-hmm. Nej, men jag har fått mig jobb här i Norge nu, så jag flyttar tillbaka till Sverige. Så jag kan fortsätta som programledare här. Yay! Ja, då får vi ju pröva att vara tre idag. Här må vi dela 50-50-70. Ja. Jag tar 70. Ja, det er 50 igjen. Ja. Ja! Men da kan vi jo si velkommen til Randal. Velkommen! Og så får vi høre dem i kamera. Vel, ja. Yes! Det er jo da en BMW 318 2006-modell. Fin bil. Kjempefin. Ja. Men BMW de har endret seg litt over årene. Ikke sant? Før så var en 318, det var 1,8. Nå er det en 2 liter. Så jeg forstår ikke helt skissa på det her, men... Nei, skal vi begynne med batteriet? Ja. Det er noe som er kjent med det. Nei. Vi har tydeligvis noen tekniske problemer her. Ja, det er faen meg. Jeg kom noe litt i går, ikke? Oi, jeg var rent og pent. Oi. Ja. Det här är då en plastmotor. Med BMW-märke. Ja. BMW där då? Det är två BMW. Det står Kast. Det är en BMW Castrol. Och här står MW. Jag vet inte vad det är för något. 8. Den är röd. Ja. Pale opinion. Ska vi ta den röst eller? Ja. Ja. Se, extra styr. Det flammer på där. Lower power. Legg den tilbake, så vi kjører. Dette er et typisk tegn på at du skal fylle spyleveska. Eller ikke at du skal fylle, men det er der du fyller. Ja. Dette er jævlig spesielt med biler. De har ikke batteri i motorrommet, de har bare plussen her. Og så når du skal sette lader på, så stekker de bare mot en jordingspunkt inn i selve bilen en plass. Mot karosseriet. Det er jævlig kult. Men se her. Det er bygd sterkt opp, det her. Ja. Stemsteg der oppe. Ja. Ja, det her har vi da til kjøleveska. Man har vel ikke bremseveska heller? Jo da, men det... Og så er det jo litt sånn som noen kvinnfolk. Du må brette litt fram for å komme til dit du vil. Sånn. Hvis du vil ned her, så må du brette litt fram. Bra litt, sånn sånn. Helvete. Her nede tror jeg bremseveska skal ligge. Så du kommer til det. Nei, jeg tør ikke fikle så mye. Det er sånn ute og... Hva med han er amatøren du har fått med deg? Det er jo sånn lekkert. Ja. Yes, yes, nei, da er vi jo ferdige i motorrommet. Ja. Han skulle så greit det her. Det er diesel det her, da. Bare for å ha det sånn. Er det grønt lopp på? Det er noe sånn. Men hvis det er grønt, så er det diesel. Sånn. Yes! Ja. Skal vi gå inn i bilen? Vil han... Så er vi tre stykker, må vi gå inn i. Tar vi jo kamera. Mange der. Jeg setter meg bak. Kan vi sette meg bak? Ja. Skal jeg sette meg inn her? Ja da. Jeg skjønner jo fort at jeg tok feil siden. Ja. Her er jo... Nøkkel er bare en liten klosse. Vi ser om det er noe anlegg i. Kebab. Ikke sant? Kjør det. BMW. Skal være litt sånn da. Det var alt. Ja, heftig musikk. Ja. Sjekk de stolene her. Og her har du... Hanskerom. Nei, hanskerom. Ja, ikke hanskerne i rommet. Nei, midtkonsolen. Og nei, her. Det er sånn koppholder her. Der er det kjøling.
Så där håller en brusning god och kall. Det är, ja. Nej, här. Det är det faktiskt. Samma med nere här. Det är så kallade gamla Askebergare. Där är det också körläng. Tufft. Ja. Så är det nog 6-trins manuell girkassa. Och massa knappar. Ja. 2 varmezoner. Får man inte på det som skruv på lysen. Prova att få lite lys här. Så här kan du ställa. Det kommer upp en skärm här. Så kan du ställa hur många grader du vill ha på den sidan. Hur många du vill ha på den sidan. Så har du knapp till full blåsning på frontruta. Och bakruta. Ja, tror inte det var så mycket mer att säga. Nu står han ju med Angela i svaret nu. Det är väl lite kul. Jag ska få komma in här. Nu ska vi se. Vi tar ju jävla rask genomgång på gångkortet. Hur fungerar det där? Ta nu. Gångkortet som det är papirbit. Det här är som vi säger en BMW 318. Det. Det. För diesel. Jag vet ju. 390 liter. Ja, det, ja, ja, nej då, det är ju... Jo, det står ju där. Ja, lite. Den här är faktiskt 2005-modell. Ja, så här fel i unnskyld. Ja. Det blir lurt. Och det är en 2 liter 995. Och 90 kilowatt som det blir... 122! Hästar. Turbodiesel-hästar. 4 eller något sånt. Ja, ja. Men egentligen så kan man skönna, här står det ju 2 diesel. Två diesel då? Det är två dieselmotor det här. Det är jättedåligt, det känns som att nice. Så då har vi ju till att totalvakt, det är på 1950. Mm, drag minuten här då. Det bör dräga. Tutton in. Tutton in! Oj! Tufft, stilig. Ja. Vart är blommor? Du har ju varit färdiga. Så springer vi vidare. Men jag vill att du ska gå fram och se så det är kul att lysa. Det här är Angel Lights. Det är en sån BMW-princip. Det här har de haft sedan väldigt länge sedan. De har de här 2 runder rakten. Det är kul. Klumpa! Klumpa! Jag glömde att se det istället. På sätet här. Så kommer sig mellan här och sen. Det här framme är en liten brytar. Den strömmer in sidan, elektrisk. Du får en sån racingförelse. Se nu, spaka till. Vipping och upp och ner och fram och tillbaka. Ja, det mesta. Så det är upp vårt kamer nu. Vi ser ut. Yeah. Länk, hur är dacken? Smugglar hon. Nä, smugglerum, det är inte dåligt. Ska vi ta oss en doktor till Sverige, säger du? Ja, du har akkurat varit där. Ja, jag tog inte med mig något. Jag hade inte smugglerum. Ja, du vet att de här bilarna, de har ju inte reservdäck. De brukar bara skum. Är det? Ja. Du loppar däck istället för att byta däck. Det är ju lika. Jo, jag syns nog fortsatt en trygghet att ha reservdäck. Ja, det är säkert. Klumpen! Klumpa! Klumpen är klumpa! Och bossman är bossman och bossman är mommi. Följ sig på det när mor är till lampa. Mamma? Vad tycker du mamma, mamma? Ja. Nej, inte ta ut. Du får en anledning. Ska vi ha trekant? Ja. Och nog om det. Det var dagens. Det blir kedlig felga nu på bil. Bara 16 tommer då. Det här är vinterdäck då. Vi är fortsatt om vintern här. Och bilen här om sommaren då, det är 19 tommers felga. Va, 35, 40 profil. Så det kan hända att vi får ett centimeter bild av alla. Ja, vi lägger med. Ja. Vi prövar på det. Ja, men det är lika bra till öppen här. Ja, lika bra. Jo, ja, den är fin och samtidigt kunde jag ha varit lite mer... Större? Nej, inte större. Jo. Annan folk. På en annan bil. Ja. I varm, ja, varm. Ja, ja, men så är det ju en sån indie-näger så kör jag den här med kebab-fanatik. Skönt att det här är kebab-fanatik, men så här poppa.
Ja, klart N-klass må han jo ha. Han må jo varme kebab med N-klass. Og sånn er diesel, det blir her er det bare mye varme. Så her er det bare å putte katta inn? Ja. Så fræs hun. Gjerne ha hun der en times time så vi kjører. Ja, jeg vet ikke om, om du fikk det med deg, men her så var det i hvert fall diesel, og det står til og med diesel der, så det er jo veldig kjekt å ha med seg. Det står ikke diesel, det står jo diesel. Ja, ok da, men det er jo veldig kjekt å ha med seg når man skal fylle drivstoff og ikke ta bensin med et uheld. Og så er det så artig med diesel, hvis du fjerner det D-en og I-en, så står det S-en. Haha, nice. Eller som vi kan kalle H for det. Du, diesel. Nei, det er... Sett deg inn og film ut om det anlærende. Hei. Ja, det er noe mer tull fra den. Jeg kjørt deg, new guy! Au! Nei! Nei! Nei, beklager skuffa alle sammen. Det er ikke armlene denne bilen. Oh, that's me! Men du har varme her baki. Det er ikke dårlig. Her kan du justere om du vil ha varmt eller kaldt. Det? Varmt, kaldt. Det er ikke armlene her baki. No shit, sier du. Ikke vær frekk. Og her kan du legge dine små blader. Porno. Ja. Eventuelt. Nei, det er vel bare det. God plass. Ja. Og bak ute senker og... Ja. Nei, men jeg tror vi takker fra oss nå da. Ja. Så... Plass vi senere. Ha det bra. Ha det bra. Ha det.